Hej! Jag tänkte jag skulle svara på lite frågor via ett videoinlägg. Och sen så får det komma ett riktigt videoinlägg lite senare. Fick en fråga. Har du tänkt på att börja plugga? Vad skulle i sådana fall intressera dig att studera? Och jag har varit jättenära på att börja plugga. Och jag sökte faktiskt till en butikschefsutbildning i våras, men dum som jag var så skickade inte jag in något betyg. Så jag kom inte in. Men frågan är vad som hade hänt om jag hade kommit in. Då hade jag inte kunnat följa med hit. Så att det blev nog bra med det dåliga. Men om jag vill börja plugga, så ja, jag har varit inne på butikschef, så vi får ju se då. Men jag vet inte. Jag är ganska velig och jag ändrar mig hela tiden. Så nej, jag vet faktiskt inte. Inte än. Det kommer väl säkert sen. Sen fick jag... Ska vi se... Vad gick du på för gymnasium när du var yngre och vilket var ditt favoritämne? Jag gick på Soltorgsgymnasiet i Borlänge och sen så gick jag Teknik-IT. Och det ångrar jag nu i efterhand. Skulle ha valt någonting annat. Men jag valde det alla andra gjorde. För att jag var liten, rädd för att träffa folk. Jag var inte som jag är idag. Och favoritämne var nog... Bild. Ja. Och engelska tror jag. Det har jag ett minne från. På engelskan. Det var typ första gången som jag verkligen sket i att gå på engelska lektionen. Och läraren blev helt... Hon blev helt panikslagen för hon visste inte vart jag var någonstans. Så mina kompisar fick säga att jag hade nog sovit över. Fast jag sov över med flit. Men bild och engelska var nog mina två favoritämnen där i alla fall. Är det bra i Österrike? Fick jag två stycken frågor faktiskt. Och det är jättebra i Österrike. Jag älskar Österrike. Och Österrike är nog en plats man måste se innan man dör. Innan livet är slut så måste man åka ner hit och kolla på Österrike. Det kan jag verkligen rekommendera. För att det finns alltid någonting att göra på helgerna. Då Henke och jag sitter ju bara och dividerar vart vi ska åka och vad vi ska göra för någonting. För att det finns himla mycket. Och som sagt, Österrike ligger ju i mitten av alltihopa. Så att det är väldigt lätt att bara åka till Venedig och Italien, Rom. Italien ligger 2 timmar härifrån. Så att vissa åker till och med och lunchar i Italien. Så, eller 2 timmar. Det är inte ens 2 timmar dit. Det är nog ännu kortare tid. Men jag trivs jättebra i Österrike. Men jag är lite trött på den tyska TVn. Just nu har jag lyssnat på MTV och tysk rap. Jag kan ju meddela att det inte är så jättebra faktiskt. Men vi har det jättebra här nere i alla fall. Så nu vet ni det. Vad tycker din pojkvän om din blogg samt dina videoinlägg? Och jag frågade honom igår och det enda han sa var jättebra, du är så söt så. Jag vet inte om jag ska tolka det som någonting positivt eller någonting negativt, men... Kanske positivt. Ja. Du är så söt så. Han är knäpp, han. Och sen var det mycket, nämn minst 5 bloggar, nämn vilka bloggar läser du och... Men det svarar jag på i inlägget. Ska se om det var någonting här mer. Var har du beställt Conversen ifrån? Jag har inte beställt dem. Jag har köpt dem i en butik här i Österrike. Det är ju inte helt... Alltså vi bor ju inte ute i bushen. Alltså det finns ju hur mycket butiker här som helst. Så att det är ju... Jag tror jag har sett... De Conversen jag köpte nu har jag sett på 3 eller 4 olika butiker nu. Så att... Jag har köpt dem i butik. Här beställs ingenting. Jag har lärt mig läxa och jag kommer nog nästan aldrig beställa någonting mer från internet. Om det inte är absolut nödvändigt. Så. De kommer från butik.
Så, ja. Det var väl de som jag tänkte jag tar i ett videoinlägg, för ni verkar gilla mina videoinlägg. Och sen så kommer det ett riktigt videoinlägg lite senare. Så får ni ha så bra länge, så länge menar jag. Hejdå!